Okej, sista i den här serien. Pröva om x är lika med negativ 2 är rot till ekvationen. Det betyder lösning då. Så det betyder att vi måste sätta in negativ 2 till varenda x som vi ser. Vi börjar med a. Så har vi negativ 2 upphöjt till 3. Så tar jag med negativ 2 och därmed 12 dividerat med negativ 2 är lika med 0. Eller vi frågar om det är lika med 0. Så har vi negativ 2 upphöjt till negativ upphöjt till 3 betyder negativ 2 multiplicerar med negativ 2 multiplicerar med negativ 2. Det betyder vi har negativ 8. Så negativ 2 negativ får vi positiv 2. Sen vi har positiv och negativ så får vi negativ 6. Är lika med 0. Som du ser nu är det är inte lika med 0. De är inte lika. Så i A, nej. Okej, okay. Vi provar B och vi hoppas att vi får ja. Så har vi roten ur 7 subtraherar med negativ 2. Är lika med 5 och därmed negativ 2. Okej, okay, så roten ur 9. Det är ju 9. 7 plus 2 är 9. Och sen har vi 3. Roten ur 9 är 3. Är lika med 3. Då är det ja.